Han tortyrmördade en 20-årig man i Ånge. Nu döms 21-åriga Israel Scheyer till 16 års fängelse för det brutala mordet. Det var 2019 som han och en 21-årig man mördade mannen tillsammans. Offret blev fastbunden med tejp och utsattes för en tortyrliknande misshandel innan han kvävdes till döds. 21-åringen dömdes till 9 års fängelse för mordet 2020, men Israel Scheyer lyckades fly till Libanon där han skrev om dådet på Flashback. Det var först i januari i år som han kunde gripas i Beirut. Efter mordet stal männen bland annat en TV, klockor, solglasögon och en Kanada Goose-jacka som misstänks ha varit anledningen till rånmordet.